Felet är. Vi har brustna säkringar. Ja, det var byte av glödlampa. Det, vad jag har gjort nu, det är att jag plockade ur lyktan. Jag tog ur glödlampan som var trasig. För att bägge två har varit trasiga ett tag. Jag gjorde faktiskt en halvlösning. Jag har alltså kromat reflektorn. Och varför jag har gjort det är bara för att det ska reflektera ljuset lite bättre. Det här är inte rätt sätt, men det är ett sätt. Så som reflektorerna var innan så var de helt kassa. Och sen satt i två nya lampor. Och så skulle jag köra igång. Och då, precis som ni såg, så var det ju inget ljus. Det är alltså en säkring som har gått även där. Så nu får jag åka iväg och köpa nya säkringar som passar. Och går de sönder igen direkt så är det väl troligtvis något elfel någonstans att det ligger på. Så ja, det var mitt halvfabrikat till att byta glödlampa. Tack för att ni har tittat. Vi syns nästa video. Gilla gärna, dela och är du inte redan prenumerant så blir det. Så syns vi nästa video. Ha det gott! Ciao.